Dagens video blir en specialare. Måndagen den 11 april, då fick jag ett väldigt tråkigt samtal ifrån en av mina före detta kollegor på Radio Sandviken. Han berättade att en av mina bästa kompisar, också tidigare arbetskamrat på Radio Sandviken, Daniel Hagström, hade gått bort tidigare under dagen. Det här var ett både oväntat och väldigt tråkigt besked. Vad jag visste så var inte Daniel sjuk. Han var väldigt överviktig, så helt oväntat var det inte. Men vad jag visste så hade han inte mått dåligt de sista dagarna. Vi hade bestämt att vi skulle träffas under veckan då han gick bort. Jag skulle hjälpa honom med några problem i hans studio. Och eftersom Daniel var den enda som riktigt peppade mig till att fortsätta vlogga efter de första små tafatta försöken, så har jag bestämt mig för att den här vloggen, den får bli en minnesvlogg till Daniel Hagström. Daniel gick under namnet Bobbo, ett smeknamn som han även la till i folkbokföringen. Var namnet Bobbo kommer ifrån, ja det vet jag faktiskt inte. Vet du det och du vet att du vet det helt säkert, så får du gärna kommentera här under videon. Jag träffade Bobbo för första gången någon gång under det glada 80-talet. Det arrangerades studsmattegympa i den lokal som numera är Pingstkyrkans loppis. Balkefors hette det på den tiden. Där var det studsmattehoppning och ja, det här var ingenting som jag mindes senare under livet, men jag har fått det berättat att Bobbo var med. Och visst, jag minns en kille som var rätt så stor och som var med på de där studsmattehoppningarna, och jag minns också att vi hade kul. Men att det var just Bobbo, nej, det mindes jag inte. Den första riktiga bekantskapen med Bobbo, det var när vi började på samma gymnasieprogram i mitten av 90-talet. Det var också då som vi började umgås. Vi var ett gäng i klassen som sände radio ifrån Backbeat-bolagets källare i det huset som numera är Rockhuset. En gång skulle vi dit och sända på lunchen. Bobbo hängde med. Vi kommer dit, märker att det har varit inbrott i studion. De har snott CD-spelarna. Bobbo, han cyklar hem och hämtar sin CD-spelare så att vi ändå kunde genomföra sändningen. Och det var också den här gången, skulle jag tro i alla fall, som Bobbo kom in i Radio Sandviken. Och på den tiden då sände vi som medlemmar i Backbeat-bolaget och kallade oss för Radio Backbeat. Det blev ju senare Radio Sandviken. Det blev mycket annan radio för både mig och Bobbo. Radio A, Radio Ska, Radio Split och Radio Sandviken här till slut då. Jag vet inte riktigt när det var, men jag gissar att det var i början av 2000-talet som Bobbo började jobba med Psych Bandy. Jag, som är sådär halvintresserad av bandy, jag hängde väl med på någon match då och då. Det vill säga ungefär en varannan säsong. Bobbo, han gick på alla hemmamatcher och han åkte också på väldigt många bortamatcher. Han var också aktiv inom Psychs supporterklubb Sandviken Supporters. Jag minns att Bobbo vid många tillfällen sa att den första bandymatchen han skulle missa, det var den första efter hans bortgång. Jag är faktiskt inte så säker på att Bobbo verkligen missade hemmapremiären mot Västerås här för en vecka sedan. Bobbo var ju även min chef på Radio Sandviken. Ja, jag gör så. Eftersom jag är en sån typ av människa som man kan försöka, men det går inte så jättebra att vara chef över mig. Bobbo, han var rätt så bra som chef. Hård ibland, men rättvis. Och vi gjorde mycket roligt tillsammans under vår tid som anställda på Radio Sandviken. En sak som jag minns speciellt, det var Melodifestivalveckan i Sandviken när vi i princip bodde nere på Göransson Arena, eller bandytemplet som Bobbo kallade det för. Vi startade också upp sportsändningarna på Radio Sandviken, någonting som fortfarande lever kvar efter jag slutade och efter Bobbos bortgång. Både före, under och efter vår tid som anställda på Radio Sandviken så umgicks ju jag och Bobbo även väldigt mycket privat. En fredag när vi satt på jobbet, då sa Bobbo till mig att fan, ska du inte hänga med på Lasse Stefans? Tänkte jag. Lasse Stefans. Jag hade ingen lust att gå på Lasse Stefans. Det slutade i alla fall med att jag hängde med och jag fick se ett väldigt bra liveband.
fick höra en låt som jag tyckte att den var lite väl långsam. Man skulle kunna snabba upp tempot lite på den. Den lät så här. Så att, ja, jag kan bara tacka Bobbo för att han såg till så jag fick se Lasse Stefans och spelade in Främling som, ja, den ligger på över 15 000 spelningar på Spotify idag. Efter min och Bobbos anställning på Radio Sandviken slutade, ja, då skaffade jag och Kalle Gustafsson den här Latina-lokalen på Svarvagatan i Sandviken. Några månader senare, ja, då tyckte Bobbo att han också skulle ha en lokal, så att han skaffade en lokal lite längre bort här i korridoren. Och vi hann med många roliga saker här nere i lokalerna, trots att Bobbo inte hade sin lokal speciellt länge före sin bortgång. Det var alltså diskussioner om allt mellan politik till varför Bobbos dator spelade upp allting i mono. En sak som jag för övrigt har hittat lösningen på nu efter Bobbo gick bort och jag köpte loss en del av studioutrustningen från dödsboet. Vi kallade replokalslängan här nere för bunken. Ja, det känns lite grann som en bunker när man sitter här nere. Inga fönster, inget solljus överhuvudtaget, bara betong. Någon gång i januari i år då gjorde jag den första vloggen. En vlogg som jag inte alls var nöjd med. Jag kallar den för Platina-vloggen och den gick på Platinas kanal då. Jag var väl i princip på väg att lägga ner den efter första försöket. Men en som gillade mina vloggar, det var Bobbo. Och i april då kom alltså det otroligt sorgliga beskedet att Bobbo var borta. Saknaden blev stor. En saknad här nere i bunken, på Facebook och i telefon. Bobbo var alltså en sån som man kunde ringa till nästan dygnet runt om man hade några funderingar eller bara behövde prata av sig. Det var inte bara jag som brukar göra, det har jag fått veta nu efter Bobbos bortgång att även andra gjorde. Och efter begravningen då blev jag, ja, mentalt trött kan man säga. Jag sov nästan dygnet runt veckan efter begravningen. Jag trodde aldrig att jag någonsin skulle göra det som jag har gjort nu. Jag har skrivit en låt tillägnad Daniel Bobbo Hagström. Som jag sa tidigare så var ju Bobbo en sån som man kunde ringa till nästan när som helst om man hade några problem. Han lyssnade, man pratade, han lyssnade, man pratade, fick lite goda råd ibland och sen gick livet vidare. Det är också därför den här videon heter Som den gör. Vad hade du gjort om jag var du? Det är också titeln på den låt som jag kommer att släppa inom några veckor. Vi håller på att jobba med de sista påläggen, sen ska den bara mixas och sen kommer vi att släppa den som musikvideo på YouTube. Den kommer att komma på Spotify, iTunes och Google Play också.